Ukraina-kriget rasar. Det råder säkerhetspolitisk kris. Och Sverige har äntligen anslutits till NATO. Tack. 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 Samtidigt kräver högljudda röster nedrustning. Det ställs krav på icke-deltagande i försvarssamarbete, och Sveriges anslutning till NATO beskrivs som en historisk och farlig felprioritering. Varför är Sveriges anslutning till NATO så kontroversiell? Vem vinner på att Sverige inte bidrar militärt? Och vad gör egentligen Sverige tryggare? Att undvika provokation eller att stärka försvarsförmågan? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om NATO och vänstern. Uppskattar du mina filmer så hjälper du mig att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här nedanför. Det är endast tack vare ert generösa och frivilliga stöd som jag kan fortsätta att utveckla denna kanal, så ett stort, stort tack till alla de av er som bidrar. Idag talar jag om krig, kärnvapen och om århundradets kovändning. Häng med! Sic vis pacem, para bellum. Vill du ha fred? Rusta för krig. Denna maxim formulerades av den romerske militärteoretikern Vegetius på 400-talet och har präglat generationer av militärstrateger. Det kan låta paradoxalt, men det är väletablerad militär kunskap att ju bättre rustat ett land är för krig, desto mindre är risken för att bli angripen. Denna grundläggande maktlogik begrips även intuitivt av varenda skolgårdsmobbare. Trots detta har svenska fredsaktivister mycket länge strävat efter att Sverige ska göra sig så lätt att angripa som möjligt. Dels genom nedrustning, nedlagda förband och bantade militärbudgetar, men också genom decennier av motstånd mot försvarsalliansen NATO. Public Service valde talande att rama in Sveriges NATO-anslutning som att landet både förlorat och slutgiltigt begravt en oersättlig 200-årig fredstradition. Efter 200 år idag begravdes den svenska alliansfriheten. Ja, från och med idag är Sverige inte längre alliansfritt. Sverige lämnade 200 år av alliansfrihet bakom sig. Efter detta valde man att lyfta fram den pacifistiska påverkansorganisationen Svenska Freds för att kommentera Sveriges anslutning. Många politiker och militärer är glada idag. Vad är din reaktion? Det här är en historisk felprioritering och en farlig felprioritering för Sverige. Denna retorik speglar decennier av vänsteraktivism mot NATO, vilken i stor utsträckning drivits på av Socialdemokraterna. NATO är en icke-fråga. NATO löser inga problem. Vi behöver inte NATO. NATO är inte naturligt. Nej tack till NATO. NATO är inte intressant. NATO-debatten är jättedum. Vem vill gå med i NATO? Sverige kan inte gå med i NATO. Dumpa NATO. Dröm inte om NATO. På exakt denna linje garanterade dåvarande försvarsminister Peter Hultqvist så sent som den 6 november 2021 att det aldrig skulle bli någon NATO-anslutning så länge Sverige hade en socialdemokratisk regering. Och det blir inga ansökningar om något medlemskap så länge vi har en socialdemokratisk regering. Inte ens när Ryssland invaderade Ukraina
ändrade Socialdemokraterna åsikt om NATO. Och så sent som den 8 mars 2022 fastslog statsminister Magdalena Andersson: om Sverige skulle välja att skicka in en NATO-ansökan i det här läget så skulle det ytterligare destabilisera den här delen av Europa, alltså öka spänningarna i Europa. Strax efter detta gjorde Moderaterna NATO-medlemskapet till en valfråga. Kommer Moderaterna att göra NATO-frågan till en valfråga? Det är väl inte vi som gör den till en fråga. Om det skulle vara så att Socialdemokraterna envis blockerar frågan, särskilt om finnarna nu under våren skulle bestämma sig för att gå vidare med NATO-ansökan, ja, då blir det ju så att säga en valfråga. Då är det väldigt konstigt att hålla väljarna och medborgarna utanför diskussionen. Detta fick Magdalena Andersson att upprepa åsikten att en svensk NATO-ansökan skulle destabilisera Europa. Varefter den socialdemokratiska pressen lydigt följde hennes exempel. Moderaterna försöker vinna valet med NATO. Krockar ens NATO-löfte med grundlagen? Ignorera Ulf Kristerssons försök att bli relevant om NATO. Våra utmaningar är större än NATO. Bara en dryg vecka efter dessa utspel, när det stod klart att högeroppositionen hade väljarna med sig och hotade att göra NATO-medlemskapet till en valvinnande fråga, så totalvände Socialdemokraterna i NATO-frågan med de korthuggna orden: nu får det vara klart med det här. Ja, du och ditt parti har alltså gjort en helomvändning när det kommer till NATO. Ja, jag hade ju gått och funderat i samband med det, så bestämde jag mig för att nu får det vara klart med det här. Omedelbart efter denna kovändning började Socialdemokraterna angripa den nya högerregeringen för att medlemskapet plötsligt inte gick snabbt nog. Jag kommer här inte närmare recensera olika aktörers agerande under den senaste tiden, men vi kan nu konstatera att statsministern säger att det finns en ökad risk för att Finland kommer att gå med i NATO före Sverige. Och jag menar, det är lika bra att säga som det är. Det är klart att det vore inte bra för Sverige. Till exempel så är det ju bra om Ulf Kristersson kan förklara vad han menar med att vi är förberedda som land. Detta får sägas vara höjden av cynism, eftersom Socialdemokraterna själva varit de som under 75 års tid blockerat högerpartiernas ambition att just ansluta till NATO. Samtidigt var själva anledningen till att Sveriges NATO-ansökan blev både utdragen och kantad av motgångar att just Socialdemokraterna återkommande hade fattat utrikespolitiskt vårdslösa beslut för att stärka sin egen makt i Sverige. Ett flagrant exempel på detta är hur partiet säkrade Magdalena Anderssons tillträde som statsminister genom att 2021 sluta ett avtal om miljardfinansiering av kurdiska aktivistgrupperingar genom den politiska vilden Amineh Kakabaveh. Jag är glad att efter konstruktiva samtal att jag och Socialdemokraterna idag har kunnat markera detta i ett särskilt uttalande. Denna oansvariga socialdemokratiska kohandel försämrade omedelbart relationerna med Turkiet, vilket konkret bidrog till den utdragna konflikt som försinkade Sveriges godkännande. Regeringen har ju beslutat att lämna in en ansökan om NATO-medlemskap. Det finns en massiv majoritet för detta i riksdagen. Ser du någon risk att du saboterar den processen nu? Om det är så att han har så mycket problem med min identitet som kvinna och kurd, svensk kurd, då är det faktiskt en demokratiproblematik. Då skulle man, varandra demokratiskt land, skulle tänka på varför ska vi vara medlem. All denna vårdslöshet, all denna kortsiktighet och alla dessa tvära kast har ett och samma historiska ursprung. Den svenska vänsterns önskan att stå mitt emellan västblockets kapitalism och östblockets socialism som ett föredömligt landet lagom, bekvämt frisvuret från militärt ansvar. Den svenska vänstern
har historiskt argumenterat för att global nedrustning är det enda sättet att rädda människor undan förödande krig. Men kraven på nedrustning har nästan uteslutande riktats mot västvärlden. Dessa nedrustningskrav springer ur föreställningen att minskad militär förmåga skulle sänka den globala konfliktnivån och därigenom uppmuntra andra länder att också rusta ner. Enligt fredsforskaren Erik Melander saknar dock denna föreställning stöd i verkligheten när det gäller aggressiva motståndare som Putins Ryssland. Mot de allra mest hänsynslösa och farligaste motståndarna, som Putins Ryssland, räcker inte icke-våld. Utan fortsatt militärt motstånd från Ukrainas sida mot den ryska aggressionen skulle Ryssland annektera hela eller delar av Ukraina. Effekterna på europeisk och global säkerhet skulle bli förödande. Tvärtom talar mycket för att så kallat lågaffektivt bemötande av en aggressiv styrkekultur istället kommer att uppfattas som svaghet, vilket bekräftar angriparens uppfattning att våld och övergrepp är en fungerande metod för att få sin vilja igenom. Att fredsrörelsen helt bortser från dessa sakförhållanden kan som välvilligast tolkas som naiv idealism. Men det finns även belägg för att Sveriges pacifistiska aktivism har förstärkts av sovjetiskt påverkansarbete. Ett exempel på detta är den svenska fredskommittén, vilken bildades 1949 av Sveriges kommunistiska parti, alltså dagens vänsterparti. Organisationen övervakades länge av säkerhetspolisen som bedömde att den var en frontorganisation för sovjetisk propaganda. År 2002 konstaterade även den statliga utredningen Den farliga fredsrörelsen att när det gäller Svenska fredskommittén får hotbilden sägas ha haft en hög grad av realism. Fredskommittén bildades också i samband med en våg av prosovjetisk propagandaarbete inom det svenska kommunistpartiet. På en av Vänsterpartiets egna webbsidor bekräftas under rubriken Vänsterpartiets historia både att partiet fick monetärt stöd från Sovjetunionen samt att man startade flera organisationer för att indirekt kunna verka för Sovjetunionen, bland annat Svenska fredskommittén. Den statliga utredningen påpekar även: Svenska fredskommittén koncentrerade sig helt på NATO och verkar inte ägnat de sovjetiska missilerna många tankar. I den kommunistiska partikontexten var fredsarbete och sovjetpropaganda två sidor av samma mynt och i själva verket oupplösligt förenade. Detta är anledningen till att aktiviteten i hela den svenska fredsrörelsen decimerades efter Sovjetunionens kollaps. Men kärnvapenmotstånd och NATO-motstånd lever ännu kvar inom hela den svenska vänstern. Det är alltså denna narrativ som speglas när till exempel public service oreflekterat ramar in NATO-anslutningen som en begravning och förlust, och där man halsstarkt hetsar upp sig över tonläget så snart verkliga försvarsfrågor börjar diskuteras. Carl-Oskar Bohlin, det är ju många som har reagerat på själva tonläget. Borde man ha sagt det på ett lite snällare sätt? Vad tycker du om regeringens retorik och tonläge? Det är många som blir rädda när tonläget skruvas upp. I en sån här situation är det väldigt viktigt att man tänker på vilka ord man väljer. Av samma anledning anser den pacifistiska påverkansorganisationen Svenska Freds att uppmaningen till svensk beredskap känns obehaglig, och media gjorde tårdrypande anföranden om att svenska barn nu riskerades att skrämmas upp. Många barn bland annat då som har reagerat, en del har blivit rädda, BRIS har fått fler samtal än vanligt. Jag har redan fått samtal ifrån unga som är oroliga. Jag var rädd att det skulle bli krig i Sverige. Jag blev rädd.
Men ur denna prosovjetiska fredsrörelses aska slingrar sig nu en socialdemokrati som försöker göra en partipolitisk dygd av den säkerhetspolitiska nödvändigheten. Nu tar de alldeles nyligen NATO-kritiska socialdemokraterna precis varje tillfälle att framställa sig själva som de statsmannamässigt långsiktiga och trygga arkitekterna bakom Sveriges NATO-medlemskap. Sverige, vi är nu ett säkrare land. Beslutet om att ansöka om NATO-medlemskap, det tog vi socialdemokrater med en bred samsyn i Sveriges riksdag. Och det gjorde vi för att vi älskar Sverige. Vad socialdemokraterna i själva verket älskar är att ha makten i Sverige. Och Anderssons genanta skenhelighet illustrerar än en gång det socialdemokratiska partiets totala principlöshet inför vad som krävs för att vinna val. Det spelar ingen roll om det gäller migration, kärnkraft eller Sveriges försvarsförmåga. Socialdemokraterna kommer att säga och göra precis vad som helst, bara de får makten. När statsminister Ulf Kristersson efter månader av mödosamt återuppbyggda diplomatiska relationer slutligen kunde överlämna anslutningsdokumenten för Sveriges NATO-medlemskap valde Magdalena Andersson att samtidigt publicera en bild där även hon teatraliskt satt och signerade någon typ av NATO-liknande papper. Och när Kristersson själv överlämnade en gåva från amerikanska senaten till Andersson var hon noggrann med att hålla fast hans hand så länge att pressfotograferna absolut inte skulle missa att avbilda henne med ett NATO-anknutet dokument. Tack, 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 tack. Detta påklistrat ansträngda ompositioneringsarbete är konsekvensen av att socialdemokraterna först i elfte timmen insett att Ryssland nu är ett realistiskt hot mot europeiska länder. I ett sådant läge räcker det inte att ha ett skönt och lågaffektivt bemötande. Man måste även kunna avskräcka angrepp med vapenmakt. Sverige blir inte tryggare av att till varje pris försöka undvika att provocera eventuella fiender. Tvärtom speglar denna föreställning istället det kalla krigets sovjetpropagandistiska fredsrörelse med narrativet att konflikter och krig alltid orsakas av provokationer från väst och aldrig av aggressioner från öst. Det är naturligtvis bra att även socialdemokraterna sent omsider insett detta, och att Sverige slutligen blivit medlem i NATO är utmärkt. För NATO-medlemskapet är en genväg till den avskräckningseffekt som Sverige just nu behöver. Den som är försvarslös är nämligen mer lockande som måltavla än den som kan försvara sig. Eller med Vegetius ord: vill du ha fred, rusta för krig. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att försvarsförmåga är en bättre strategi än försvarslöshet. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.